Om 38 minuter är det exakt ett år sedan vallokalerna stängdes i Sverige. Och ni var hela 478 258 personer som valde att investera era röster i oss. Och det går inte, ja, men i stort sett inte en dag utan att jag tänker på er och på det förtroendet som vi har fått. Och ikväll ska vi tala om vad vi har kämpat för och vad vi har åstadkommit så här långt. Alla gröna kämpar. Det här är en sån fantastisk arbetsseger. Överallt, i varenda stuga, i varenda debatt, i varenda samtal, varenda flygblad. Alltså allt ni har gjort. Alltså ni har varit helt otroliga. Jag finner... Ja, jag älskar er. Jag älskar oss! Ja, det är otroligt mycket som har hänt under det här senaste året i världen, i Europa, här i EU. Det har inte minst märks i det parlamentariska arbetet som Linde sagt har varit lite annorlunda. Men egentligen så började den här resan redan innan den 26 maj förra året med valkampanjer och debatter. Ja. Och en debatt som jag kommer ihåg lite extra mycket, det var den du hade med Sara Skyttedal om klimatet. Det är ju uppenbart att det minsta vi måste göra, det är så mycket som möjligt. Och det första vi måste göra, det är att lyssna till vetenskapen och minska våra utsläpp så mycket som krävs för att hålla den globala uppvärmningen under 2 grader. Jag har mött dig, Sara Skyttedal, nu i flera debatter inför EU-valet. Och varje gång så lyfter du ju kärnkraft och flygskatt. 2 frågor som inte ens ligger på EUs bord. Och det är allvarligt. Därför att dels så för du ju väljarna bakom ljuset. Du får dem att tro att EU ska besluta om någonting som de inte har makt över. Och dels är det sorgligt därför att det visar ju att ni inte har någon klimatpolitik. Ni är inte ens lagom. Angela Merkel, världens mäktigaste kvinna som leder EUs största ekonomi. Hon har bestämt att Tyskland ska avveckla såväl kolet som kärnkraften och att Tyskland ska vara en koldioxidneutral ekonomi 2050. Men då blir det Tyskland... naturgas från Ryssland istället. Ja, i en övergångsperiod. Och kan Tyskland så kan hela EU. Du vill uppenbarligen inte lyssna på vetenskapen, men kan du inte lyssna på Angela Merkel? Tyskland är det sämsta exemplet och en leverans, en energi, en klimatpolitik som fungerar. Det där kommer jag aldrig att glömma. Jag blir glad varje gång jag tänker på det. Men nu kanske ni sitter där hemma och tror att vi fick lite lugn och ro efter en intensiv valkampanj och en känslofylld valnatt. Ingenting kunde vara längre från sanningen. Därför att om man som parlamentariker, om man är en av de här 705 som blivit invalda i Europaparlamentet, om man ska ha något inflytande, så gäller det att komma att få arbeta i just de utskott och få just de positioner som ni väljare vill att vi ska ha. Jajamän, jag gick ju till val på att verkligen sätta miljö- och klimatfrågorna i första rummet hela tiden i alla möjliga och nästan omöjliga sammanhang också. Och nu sitter jag i miljöutskottet och även jordbruksutskottet, och dessutom, jag blev så glad när jag blev vald som ordförande för den arbetsgrupp vi har i den gröna gruppen där vi ska samordna då just klimatfrågan. Jag blev ännu gladare och stoltare. Men kan inte du berätta lite grann om hur det gick till där, kämpa och förarbetet? Jo, dagen efter valet så satte jag mig på tåget ner till Bryssel för att då förhandla för oss, för vår räkning. Och det var 4 veckor av intensiva förhandlingar. Och till sist så stod det klart då att vi fick förtroendet att arbeta i just dessa utskott. Jag blev till och med gruppledare för de gröna i jämställdhetsutskottet. Och jag arbetar i utskottet för medborgerliga fri- och rättigheter. Ja. Ja, och dessutom så blev ju du invald till vår styrelse för gröna gruppen. Just precis. Det är fantastiskt. Så att helt enkelt, vi har gjort ett jättebra förjobb, ja. Inte bara jag och Alice utan även Jakob Dalunde som hade en lite annorlunda start än vad vi hade. Hur var valnatten för dig? Alltså det var ju olidligt spännande och väldigt känslosamt, för vi hade ju kämpat vi tre för att alla skulle komma in. Det var någonting vi gjorde tillsammans och vi förberedde oss och gjorde det verkligen tillsammans. Och när det sen kom första valundersökningen och det såg ut som att vi kanske skulle bli besvikna över valresultatet, så var vi inte särskilt glada då, ingen av oss tre.
Men sen när det slutgiltiga resultatet kom så var det ju eufori. För då kände vi att det fanns en stark chans att alla tre skulle komma in. Och det gjorde ju alla oss tre väldigt glada, men kanske framförallt jag. Mm. Precis, det var ju exakt på gränsen att vi redan då hade kunnat fått det där tredje mandatet. Men ja, sen blev det ju en... Det var ju en sån lång höst med massa ovisshet. Hur kändes det då kring Brexit och allting? Jo, men där på valnatten och tiden efteråt så kändes det ju ganska självklart att britterna skulle göra sin Brexit utifrån rådande liksom, tidshorisont. Att de skulle lämna i oktober. Så att jag var väl ganska inställd på det. Men när det sen avbröts i oktober så var det väldigt kluvna känslor för mig personligen. Eftersom att jag dels verkligen ville återvända till Europaparlamentet och återuppta arbetet med att bredda världen och se till att EU minskar sina utsläpp och att vi liksom transformerar hela vårt samhälle. Det fanns ingenting jag ville mer. Men samtidigt så tycker jag ju att Brexit är Europas största geopolitiska misslyckande sedan andra världskriget, och det är liksom det är en politisk katastrof. Så att hade jag fått välja så hade jag hellre sett till att britterna stannade kvar. Men så blev det inte så. Britterna lämnade till slut. Och jag blev Europaparlamentariker i februari. Och det var ju såklart väldigt ledsen för Europas skull. Men samtidigt väldigt glad över att, och stolt över att det blev mitt ansvar att försöka göra Europa grönare. Mm. Men att vara en Jakob Dalunde, det kommer bli så här definitionen på delade känslor. Eller hur? Ja, så är det. Ja, och på tal om så delade känslor, det fanns ju till och med tunga politiska bedömare, journalister. En av dem var Henrik Torhammar från Sveriges Radio, som inte alls trodde på oss tre, och framförallt inte att du skulle bli invald. Minns du det? Det fick han äta upp. Det har han fått äta. Är det någon speciell EU-parlamentariker som bara är så här på Instagram? I hela EU-parlamentet. Nej, men jag tar Jakob Dalunde. Fjäskigt, trea. Han kommer inte få någon plats längre, så det är lika bra att vi inte ställer mot honom. Oj, oj, oj. Han kommer definitivt ta plats. Det där kommer den här mannen få äta upp. Okej. Okay. Vad äter du upp om Jakob Dalunde? Ja, vilken hatt. I. Skjorta, den svettiga skjortan från igår. Okej, det här är någon som har djupresearchat hur det gick igår. Och uppenbarligen så kommer jag få äta en svettig skjorta som var väldigt mycket Jan Björklund-inspirerad, känner jag. Kort efter att vi hade kommit på plats i parlamentet i höstas så var det dags för kommissionen att tillsättas. Det vill säga det organ där det sitter en representant från varje medlemsland och som leds av tyska Ursula von der Leyen. Och vi hade ju lite av en vågmästarroll, och vi satte press på kommissionen att vi ville att de skulle presentera en Green Deal. Ett stort omställningspaket med fokus på klimat och miljö för hela EU. Green Deal säger vi alltid här i Europas sammanhang. Hemma i Sverige säger man ibland grön giv, men det är samma sak. Det är Green precis deal, samma grön. Sak. Och vi gröna, vi presenterade en idé om en Green Deal redan för 10 år sedan. Som ett svar på den ekonomiska krisen, finanskrisen 2008. Men nu kom den äntligen. Den kunde varit bättre, den kunde varit tuffare och i takt med vad vetenskapen kräver. Men vi har i alla fall en Green Deal. Den är lite urvattnad. Mer skulle vi kunna göra. Men det tog också lång tid för kommissionen att komma på plats, för det är ett lite mer osäkert, ojämnt läge i parlamentet nu än vad det varit tidigare. Det finns inga tydliga majoriteter. Och den här The Green Deal då, den presenterades sen i december. Jajamensan, så nu finns den där, men den hann ju knappt presenteras förrän covid-19-pandemin slog till med full kraft. Och nu står vi inför en annalkande ekonomisk kris. Mm. Och då är det inte så konstigt att kommissionen har fullt fokus på att verkligen göra allt vad man kan för att ställa om och presentera räddningspaket och verkligen få fart på ekonomin igen. Och vårt fokus i den gröna gruppen är då att se till att den här återhämtningen blir så grön som möjligt. Jajamensan, och det är ett sjuhälsiket arbete med det. Men där har ni det. Ett helt år i snabbare pris, eller hur? Jajamän, ett år som dels har gått väldigt fort, för min del. Ja, för min del också. Ja. Men dessutom att det har hänt så otroligt mycket oväntade saker. Ja, och så mycket mer vi har att göra för att se till att ni får valuta för era röster. Mm. Men nu är det slut för ikväll. Vi ses om ett år igen. Vänta. Förresten, vi måste ju kolla hur det gick med det att äta upp sin svettiga skjorta. Ja, det var Henrik Torhammar, mitt i föräldraledigheten. Hej! Du?
Minns du att du skulle äta upp din svettiga skjorta? Vad säger du? Det här är fake news. Jag har väl aldrig... Jag har fruktat för detta samtal. Ja. Så länge. En kaxig förutsägelse inför ett Europaparlamentval om att såklart var det absurt att tänka att Miljöpartiet med så dåliga siffror på något sätt skulle klämma ut platser i Europaparlamentet krävde en absurd beskrivning av hur jag äter upp den symbol för mitt också privata misslyckande med att komma i tid till den föregående inspelningen som gjorde att det var en väldigt, väldigt genomsvettig skjorta vi pratade om helt enkelt. Ja, men nu Torehammar har verkligheten kommit i fatt dig, så nu är det dags. Och jag tänker mer så här, hur ska du lägga upp det? Alltså hur små bitar ska du hacka den in? Ska du mala den? Alltså hur lång tid tänker du att det här kommer ta? Hur mycket tyg ska du tugga och svälja över hur lång tid för att det här ändå ska bli någonting du överlever? Jag tänker, eftersom jag är en drastisk personlighet, att vi får ha dig som håller den här genomsvettiga skjortan och jag får stå liksom lite på knä och torkar ut den och skriker svälj nederlagets bittra droppar. Och jag liksom, i underdånighet och sen så får vi bara direkt iväg med den här till Althögern som skriver någonting om MP äger PK-media. Så får det liksom, det bara får vara total förnedring. Är det enda jag kan tänka mig. Ja, bestämt. Ha det så bra. Fantastiskt. Då kör vi på detta. Hej.